Sista 10 presenteras av Prioritet Finans, Adidas, Better You, Sundström Safety, Volkswagen Stockholm. Vi leder serien efter 20 omgångar för att vi har varit det bästa kollektivet hittills. Vi är ett lag tillsammans hela vägen. Och då kommer chansen och då är det 1-0 i målet från Fredrik Ulvestad. Vi är jävligt bra tillsammans. Alla har bidragit så därför vi leder. Fredrik Ulvestad och då är det 2-0. Tror på det vi gör och ser bara positivt på saker just nu. Konsekvent spel som gör att vi sitter där vi sitter. Det viktigaste är väl att vi alltid trott på det i varje match vi har spelat, att vi ska vinna. Väldigt tajt som grupp, har roligt tillsammans även utanför. Det känns som att vi är bättre tränade än de lagen vi möter. Jag vet inte hur många matcher vi har gjort i sista kvarten, sista 10 minuterna. Och alltid kör fullt ut hela vägen. Jag tror att vi har byggt upp ett förtroende för varandra på planen. The togetherness of the team, how hard everybody works every day. Lyckades få med oss många bra resultat och visade vi att vi var otroligt svårslagna och släppte in väldigt få mål. Så att, det är det som har gjort att vi leder serien. Vi tränar väldigt bra varje vecka. Vi har en ganska frisk och bra spelartrupp och vi tycker att spelet sitter mer och mer för varje dag egentligen. Ett lag som står för någonting, som går att känna igen, som publiken och de andra ser att det här är Djurgården som kommer ut och att det finns en framåtlust och att Djurgården är de som styr och kontrollerar fotbollsmatcher. Spelglädje, jag pratar mycket om spelglädje. Så jag syns att det är ett lag som trivs och spelar fotboll tillsammans. Konsekventa är det vi sysslar med. Det har väl gett en del poäng sent i matcherna, om inte annat. Att ha ett omklädningsrum där, som är bra. Väldigt bra killar som vill utvecklas i fotboll. En ledarstab där alla drar åt samma håll. Övriga Djurgårdens organisation som också går åt samma håll och har ett lugn och trygghet i sig. Och sen föder ju framgång. Vi har naturligtvis vunnit många matcher och det gör att det skapar mer tro i organisationen. Så att man kan väl säga att vi har blivit mer stryktåliga under resans gång. Det började väl egentligen redan innan träningen med att Jonathan Ring var hemma redan från dagen innan och han har sjukanmält sig. Sista minuten där som skedde på träningen var ju att Chili kändes inte heller bra. Fick kliva av också sjuk och åka hem så fort som det bara gick. Aslak sträcker sig efter en boll och drar baksidan. Och då trodde vi att det kan inte hända mer. Och då i sista övningen så landar Emir på något konstigt sätt på Haris och stukar foten. Vi pratade mycket om Malmö-matchen här hemma på Tele 2. Att när vi hade spelat den så kände vi att är vi tillräckligt bra för att dominera mot Malmö, då är vi tillräckligt bra för att vinna hela serien. Det här är möjligt. Vi har varit stark hela säsongen från början i cupen och vi har högt självförtroende. Jag tycker inte det har varit underläggande någon lag i år, så ja, självklart kan det bli SM-guld. Vi leder serien efter 20 runder, så känslan är att vi kan göra det. Vi leder Allsvenskan, har ett fungerande spel, är otroligt svårslagna. If we keep working hard every day like the team has been since I've joined, I think we can keep going and still be at the top at the end. Vi har visat hittills att vi är farliga och
Jag tror definitivt på det. Vi bor ju centralt i Malmö, fullt med djurgårdar överallt, var man än går. Och det ska vara slutspelsstadion och vi möter Sveriges bästa lag, så det blir jävligt läckert. Vinner vi idag så ser det väldigt bra ut för oss framåt här, och vinner Malmö så är det ännu tajtare än vad det är idag. Så att, ja, det är klart att det är en jätteviktig match. Det är det lag som är mest fysiska i serien, löp starkast, snabbast och starkast, och spelar använder det också bra i sitt spel, så de har en spelmodell som är väl anpassad för de spelarna de har. Och sen är det ju ingen enskild spelare som är, utan det är ett jävla bra lag, så det är alltid jobbigt tycker jag. Det är så vi har det bättre än Malmö, så att, vi har också kvalitet. Det gäller att få ut väldigt mycket av oss själva idag tror jag. Och framförallt stå emot början av första halvlek, första 20 kanske, och samma sak i andra halvlek. Jag tror att de kommer att komma ganska hårt. Så det gäller att stå upp fysiskt och gömma bollen för dem och spela ut press så att de får jobba hårt också. Många korta varianter först på hörner och att han servar ganska hårt Christiansen så att man är vaken och ser på spelet så man inte är en halv sekund för sent. Och även de här snabba frisparkarna ute på plan. Annars tror jag det mesta är sagt, grabbar, men presshöjd, läs av. Hur högt kan vi gå? Hur mycket orkar vi? Hur mycket är vi med? Läsa, leta triggers hela tiden, prata bakifrån vad vi behöver. Boja och gänget är bra på att leta. Eller hur? Se till att de inte får spela mellan er bara. Hellre att de får spela utsida än genom oss om vi inte är med. Och låt dem ta en utsida bara och så tar vi problemen lite senare och så löser vi det här. Det funkar fantastiskt bra sist. Acceptera att bli låga vid tillfällen i försvarsspelet. Det är helt okej. Vi är bra på det också. Jag tror inte vi släppte in ett mål i min försvarsspel vad det kommer att göra nu än. Men vi vill inte vara där för länge. Men acceptera det vid tillfällen. Alla bidrar utifrån sin roll. Gör lite mer än vad som behövs hela tiden. Då är vi det absolut bästa laget vi ser när vi visar hittills. Jobba ihop. Tro på era vinkamrat. Tro på era lagdel och tro på varandra. Jobba ihop hela tiden och för fan. Då får de det tungt, eller? Stick together, boys! Vi har pressat av både Aslak och Emir helt enkelt. Aslak kommer tyvärr inte kunna spela, men Emir kommer att spela ganska hårt tejpad idag och köra på. Så att, förhoppningsvis kommer det räcka. Nej, att möta Malmö som vi kommer göra nu är kanske det svåraste, den svåraste matchen på hela året. Försöka spela vår fotboll och få med ett resultat. Det brukar oftast vara väldigt svårt, men det är det vi ska försöka göra och göra stark tro på det här laget. Jag tyckte själv att jag hade till bra form och syns att kroppen responderade bra. Jag var lite ledsen, men det gick ganska fort över till att det blev så här i läget och vi bara jobba stenhårt med de som faktiskt startar matchen. Malmö på bortaplan är en av de tuffaste matcherna man kan spela. Vi måste vara med från början och verkligen vara beredda på att det kan bli ett tryck emot oss. Samma då, boss. Ja, tack. Fantastiskt stor match med alla boss. Ut och njut, ner med axlarna. Vinna era dueller, en mot en, offensivt, defensivt. Men det viktigaste av allt, att vi gör det här tillsammans hela vägen, oavsett hur det går i matchen. Alltså oavsett. Hela vägen ut. Ja. Det här kommer bli något helt utöver det vanliga. Det här är liksom, nu gäller det att sitta fast i sofforna, för det kommer gå undan. Vi har själva, vi kan knappt bärga oss. Och vi kan bara instämma med er att det är en fullständigt underbar sommardag som ger oss ettan mot tvåan i Allsvenskan, där allting kan ändras efter den här spelade matchen. En härlig inramning många gånger tidigare, men det kan vara första gången på länge som det är utsåld arena när Malmö spelar i Allsvenskan. För spelarna i på här lagen. För Tjecksten så missar han nu derbyt mot AIK om en vecka efter den här satsningen mot Felix Beijbo. Christiansen slår en hård boll i sparken och den går precis Rosenberg. Hittar mot Borja Torrey som inte är offside. Radetina slänger upp till Lovål. Den går precis utanför Ulvestad. Är nära att göra 1-0 för Djurgården. Den där slagen mot Rosenberg.
Vi går till pausvila. Det är mållöst på Malmö stadion. Toppduellen. Vi kan våga spela ännu mer. Ännu mer. Ännu mer. När ni har gjort det så har ni gjort det bra. Ännu mer. Vi får ut det, så vi inte spelar oss fast på hela sidan. Vi är ute på andra sidan. Vi måste in och ut när vi vänder. Alltså, vi kan inte gå där. Vi måste visa oss där i mitten så vi kan knacka tillbaka. En extra knack, knack, knack och sen till andra sidan. Det är svårt att vända, för de spelar med fem där bak. Som jag menar, det är jättesvårt. Så som ni har gjort den här gången, var jag till och med satt in det på Talis i mitten eller på Mackan eller vem du nu är. Våga, våga! Vi är här för att vinna, gubbar. Kom igen, gubbar. Så. Nej, två gånger har vi samma sak nu, va? Ja. Försiktiga nu. Låt dem inte göra det tredje gång. Vi känner de där vinklarna hela tiden. Hur man roterar sin kropp och vad bollen ska. Så att vi inte spelar för många gånger åt samma riktning. Vi går in och så går tillbaka. Det kan vi ha en gång. Men sen måste vi passera en del eller gå över på andra sidan. Om det är det du menar, Mackan. Ja. Ja. Helt rätt. De har gått in, men bollen kommer här utifrån, så ställer de typ till Vicka här hos Christiansen. Och sen så går de in, om jag kommer ihåg rätt, och skriner bort Harris, Fredrik och Jeppe här, så ställer sig och brottas med. Och så drar de in den efter golvet. Det som har hänt, har gått ut så här. Då har Böja gått ut hit. Ja, då är det helt gata här. Tvärtom. Elliot, skicka ut Elliot här istället. Och så Böja kommer du hit och så flyttar vi med Curtis en bit. Och så ring lite grann upp. Då kan de inte stå in och spela den hit. Ja, men då kan du jobba hit, Böja, och så kan du... Är du med? Oj, så vi ska tre poäng idag. Kom med. Det är mycket bra, det är mycket bra. Fortsätt stå upp för varandra. Rugget bra i Närkanspel. Ring, vinner varenda jävla gång mot Beimus. Har ni problem så bara slå bolljärven nu. När man spelar mot Malmö borta så vet man att de kommer komma med mycket energi och det blir att man sätts under press. Men sedan tycker jag vi växer in och börjar skapa lite mer i sista tredjedelen. Det har varit jämnt, men det är ändå vi som har mot slutet tagit tag i matchen. Vi känns stabila bakåt. Fortsätter vi vara det och håller nollan så är jag ganska säker på att vi kommer göra ett mål i andra halvlek. Det är Dahlin eller om det är Rasmus Bengt som han står och vinkar till att måste våga spela, kan inte bara lyfta iväg. Den där bollen är väldigt bra på Alice Radetin. Alltså Böja Touré är central, får han också bollen. Bollen in till Böja Touré och det är ett mål! Om de hade satt den straffen, att vi hade tappat fokus på uppgiften. Ja, det var ju skönt att Tommy gjorde kanske outredning. Målet är sin stark mot Uwe Larsson. Målet är sin straffområde. Kommer ner till Marcus Rosenberg. Men Gall skjuter och räddar. Och Rosenberg dricker med över. Farliga på fasta situationer. Christiansen sätter upp bollen för hörna. Och det är precis utanför. På fem stopptidsminuter. Levicki lägger in bollen i straffområdet. Rosenberg lägger upp bollen. Vad då? Den rensas undan av Kevin Walker. Och där är det blåst och djupbollen har varit med toppduellen med 1-0 mot 0. De vinner 1-0. De har den nollan. Det är en rekordnotering för klubben i Allsvenskan. 6 raka nollor. Ja!
Det är en lite overklig känsla. Det är jätteroligt, men det är vi som lag som gör det tillsammans. Men att bli hyllad så, det är jätteroligt. Sen så pratade jag och Nikos om att Malmö hade bommat 5 eller 6 straffar i rad, och han trodde att de skulle skjuta mitt på om de fick en straff, men man vågade inte stå kvar riktigt, så jag hängde kvar med ett ben och räddade bollen. Lämna en tass i mitten i mål! Lämna en tass! Stolten! Bajo! Fan! Jävla skön! Jose, kör du kameran då? Nej, jag kör inte. Alla är här. Vi visar hela fucking tiden att vi är bättre än alla jävla lagmannen. Allt vi gör på hela veckan, det lönar sig i slutändan. Och vi ska inte fucking sluta hela fucking vägen. Nästa vecka derby också. Gnugga, gnugga, gnugga. Jag skiter i vi ska ha. Vi ska. Yeah! Jag ska fucking... Jag skiter i, mannen. Kom igen nu, gubbar. Kamala, mannen. Kom igen. Skrik nu. Det ska vara så vi då. Yes! Kamala, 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 Westa! Kamala, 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 Westa! Kamala, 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 Westa! Kamala, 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 Westa! No, Westa! Jag hade sprutat vatten över hela omklädningsrummet, så glömde jag ta av mig fotbollsskorna. Så att jag åkte på en riktig body tackle. Det var en skön tackling, det var en vinsttackling, så det var nice. How far can Djurgården go? We're gonna win the league. The one for sure. Vi kommer härifrån från en av de absolut tuffaste bortamatcherna. Kommer härifrån med 3 poäng. Tycker vi håller ihop, precis som alltid, håller ihop sakerna på ett otroligt bra sätt. Jobbar stenhårt där ute. Men jag skulle nog säga att över de här 2 matcherna så är vi väl förtjänta att komma iväg med fler poäng än Malmö, om man räknar in hemma och borta matchen. Jag tycker vi har betydligt mycket mer överlägsna i Stockholm än vad Malmö var idag. Congratulations. Had a good game plan. 8 shots and goals soon against a very strong defensive team. I think I'm happy with that. Got a penalty. Under normal circumstances, we win the game, and they punished us. I like to say I give them compliment because, you know, they have a good spirit about them. They have all the ingredients what it takes. They have quality and they have a very good organization and the physicality about them. For them is now, they can play like that every
week, so they have a great chance. But in the last 5-6 games, it comes also psychologically point. When you see the finish line, we don't know how each team, each player, each coach react. For us, it's more important now, game by game. So we're not looking too much ahead. Det finns ingen som stoppar oss. Det är alltså press för den här matchen. 45! Sen är det för sent!